CVI Alert Greece är ett initiativ som syftar till att öka medvetenheten och förståelsen för cerebral synnedsättning, CVI, den vanligaste orsaken till synnedsättning hos barn i västvärlden. I Grekland är kunskapen om CVI fortfarande mycket begränsad. Endast ett fåtal specialister känner till och arbetar aktivt med tillståndet, medan många familjer och yrkesverksamma ännu inte är bekanta med dess symptom och konsekvenser. Denna kunskapsbrist leder ofta till försenad diagnos och bristande tillgång till rätt stöd. Målet med CVI Alert Greece är att informera, utbilda och stärka familjer, lärare och vårdpersonal så att de tidigt kan känna igen och förstå hur hjärnan bearbetar synintryck. Genom samarbete, utbildning och engagemang vill CVI Alert Greece synliggöra detta ofta dolda tillstånd och främja tidigt stöd, rätt insatser och bättre livskvalitet för varje barn som lever med CVI i Grekland. CVI Alert Greece är ett initiativ av Vision Rehabilitation, www.viresec.com.